Hur sover kvinnor egentligen? Det ska sömnforskare vid Uppsala universitet ta reda på. Så när du till exempel kollar på statistik från Folkhälsomyndigheten är det ju så att upp till 50% av kvinnor säger att jag har sömnbesvär. Det betyder ju nästan varann kvinna har problem. Så vi måste ju verkligen förstå vad innebär detta. Och när du då kollar lite på forskning, det ser man att det finns faktiskt inte så mycket forskning, i alla fall experiment som försöker att utreda påverkas kvinnor annorlunda jämfört med män. And at the moment we are researching the interaction between the menstrual cycle, the women's menstrual cycle, and the effects of sleep loss. So we know that sleep deprivation can affect many variables in our body, so it affects our metabolism, our cognition, and other variables. But most of the studies that were done focused either on men or on women that took hormonal pills. So we want to understand how the menstrual cycle can interact with the effects of sleep deprivation. Här i sömnlabbet mäter forskarna andning, ögonrörelse men också stress och på vilket humör försökspersonerna är på. De studerar också hormonernas roll. Förutom sömnhormonet melatonin och stresshormonet kortisol studeras också det kvinnliga könshormonet östrogen. I samband med menscykeln, alla de här hormonella variationerna över menscykeln har ju förstås en påverkan på sömnen. Men utöver detta är det ju också vissa symptom som man kan uppleva i samband med menscykeln, såsom PMS, som kan då leda till sömnbesvär. And we have a huge part of the population that works at night shifts, and many of these are women. So we're trying to understand, for example, we know that estrogen is considered neuroprotective for many aspects. So we have the hypothesis that maybe if they are, for example, in the moment of the cycle where you have high levels of estrogen, maybe they are less affected by the sleep deprivation that you have during a night shift. So this is one hypothesis that we have and that we are trying to assess during this study. So the idea is that in the future we might have some guidelines that could help women that need to work on night shifts to maybe adjust when they do that according to their cycle to have less of the effects that sleep deprivation can cause on them. Så vi behöver den här forskningen för att öka rejält vår kunskap. Hur påverkas kvinnorna av sömnbrist? Good night. Good night.